Troisec är ett oberoende konsultföretag inom fysisk säkerhet. Några av de tjänster som erbjuds är riskanalyser, säkerhetsprojektering, upphandlingar och besiktningar. I vår unika test- och utbildningslokal utbildar vi kravställare och utövare inom säkerhetsbranschen. Att utföra angrepp på dagens och framtidens säkerhetsprodukter ökar möjligheten att rekommenderade säkerhetsåtgärder uppfyller det skyddsbehov som är nödvändigt. Med de senaste projekteringsverktygen och en aktiv omvärldsbevakning ger det oss en unik kunskap inom säkerhetsområdet. Våra säkerhetskonsulter är väl insatta i de lagar, regler, standarder, normer och föreskrifter som krävs av myndigheter, försäkringsbolag och övriga kravställare. Genom att anlita Proisec kan vi tillsammans skapa ett säkert och tryggt samhälle.